Susanne fick sina 67 minuter. Ja, härlig insats. Ersätts av Simon Tern, Jonas Terns son. Ganska avslappnat nu. Simon Tern gör det där hur läckert som helst. Simon Tern, första målet i Allsvenskan. Vilken soloprestation! Han bara leker sig in i straffområdet och placerar bollen ungefär på samma maska där Gerns slog till för en liten stund sen. Det är nästan så det får pappas tekniska kunskaper att blekna. Läckert, kallt och kanske lite väl enkelt kan nog tänka mig att Pelle Olsson tycker om sina spelares försvarsinsatser. 1992. Spark. Här med Reinen omkull, där kommer Simon Tern. Kan lyfta fram bollen mot Alexander Gerns som är snabb. Men här kommer läge för Rasmus Jönsson. Men bollen undan i sista stund av Lyski. Helt plötsligt tänder det till och det blev en fin möjlighet för Helsingborg. Här kommer Simon Tern istället. Prova med skott. Ja då, det är inte så dumt. Två omställningssituationer egentligen i en och samma sekvens. Först Djurgården som har möjlighet att spela. Där Kasper Hemmelin har möjlighet att sätta djupet. Och så sedan förlorar han boll och direkt vänder det. Här har vi Hemmelin som hade möjlighet att sätta den tidigt där på ett tillslag. Istället vänder spelet åt andra hållet. Och ett läckert litet avigt instick så där på fel sida försvararen. Men Lindström, bra yta för honom på kanten. Som har fin inspel. Ett bra inspel också. Här kommer Simon Tern. Vad kan han göra? Kan prova med skott. Prova ett skott. Padre Fotorai tippar bollen till den här. Han är inte blyg, inte Simon Tern. Nej, verkligen inte. Det tycker jag om. För han har velat få den här möjligheten att starta och inte fått det tidigare. Och då gäller det att förbereda sig så när tillfället dyker upp så är man redo att ta chansen. Och så här långt har han absolut inte visat någon blyghet. Till mig Matlango, ska ha frispark. Lite hårt jobbande Kasper Hemmelinen. Här finns Edman. Simon Tern. Simon Tern. Här finns Gashi. Holgersson finns upp till höger. Ja, det har varit bra alternativ. Ställer till Edman istället, tillsammans med Simon Tern. Han försöker lyfta fram bollen mot Edman. Går det inte alls. Tunnel utav Hemmelinen. Det har talat en del om det att vända spel med. Ta bollen från höger till vänster, från vänster till höger och då fylla på med sina ytterbackar. En del som inte hände någonting av egentligen i första halvlek. Nu mycket aktivare. Simon Tern släpper bollen ut mot Alexander Gerns som inte kommer att få den riktigt. Andersson. Simon Tern. Första bollkontakten mot Lindström. Letar möjlighet att lägga in den rakt framför mig. Få hit den då. Och det får han. Sån är, men Peter Larsson kommer i vägen. Och då vänder vi väl åt andra hållet igen då. Nu går det undan. Rasmus Jönsson. Mot Gashi. Tern. Gashi igen. Flyttar upp mycket folk nu, Helsingborg. Nya högerbacken. Kristoffer Andersson har letat sig ganska långt upp i banan. Får bollen där också. Har mycket yta att gå på. Lindström har letat sig in åt, framför mål. Och där finns även Sundin som inte får träff på den. Drabbat om mot Ojossi. Och jag har aldrig riktigt förstått den där grejen då. Med att man ska kunna lägga sig ner bara. För att få bollen ur spel. Ja,
oerhört tråkigt att det ska behöva bli så där. Vi får hoppas att den här matchen har lite kvar att bjuda på fotbollsmässigt, så vi får ett härligt minne ifrån den. Rasmus Jönsson ut mot Simon Tern, vidare mot Sundin som skickar in. Malango. Simon Tern måttar inlägg. Lindström finns där borta. Får ner den till Kristoffer Andersson som klipper till. Och en jätteräddning från Miller. Som får upp näven. Och undan med den. 6 minuters tilläggstid alltså. Skottet från Simon Tern. Inga problem för Miller att ta hand om det där. Simon Tern. Hansson sätter igång spelet snabbt mot Simon Tern. Knappt bara minuten kvar. Och Helsingborg flyttar upp. Tern måttar inlägget på den bortre stolpen. Allra längst upp och kan nicka in Simon Terns långa, fina, svepande inlägg. Grabbar, var uppmärksamma nu. Håll där. Inga krusiduller från Chité. Mottagning och snabbt skott. Och 1-0 alltså. Det var onödigt det där. Det var från ingenstans. Tycker jag att Helsingborg har haft bra kontroll på spelet. Och inte släppt till några jättechanser heller. Det är också viktigt då att de andra spelarna som Tern och Rasmus Jönsson vågar ta djupledslöpningen för att skapa ytor. Här är just Tern. Jon, Oro. Han har varit pigg när han har kommit in. Hittade en fin yta här framför backlinjen. Tar emot och sätter ut på en spelare på kanten. Tyvärr så är Rasmus Jönsson helt ensam där inne och tvingas backa i det här läget också. Jag väljer att citera. Expressen-bloggaren. För backen i Falkenberg. Per Texas Johansson. Fattar inte allt det här rabalder om att tronföljden är säkrad. Säkrades ju början på 90-talet när Simon Tern föddes. Rasmus Jönsson ner på kanten som han gjort ett par gånger och håller kvar Tern i mitten. Och Jönsson spelade ju mycket ytter när Tern var kvar. Den där passningen är just utom det. Trångt i mitten. Där är Sina Polat med på noterna. Och så igång med spelet direkt. Han gör det bra, den unge turkiska målvakten. Han gör det väldigt bra, sätter igång väldigt snabbt. Wahlstedt borta, men Tern tog ett bra hemjobb. Och det är väldigt tydligt som ni såg bollinnehav, övertaget bollinnehav för Helsingborg. Väntat. Petningen förbi Ljung, Tern försöker rycka förbi. Tern in och det är räddning av Kalle Jonsson på nicken från Mattias Lindström.
Och det är matchens första glödande målchans. Ja, och det är strålande gjort av Tern som snurrar, kommer med sin bästa fot och prickar Lindström i skallen. Och... jag vet inte, det är en fantastiskt bra räddning, men samtidigt så kanske du håller den där lite mer ute i stolpen. Han är störd, han är lite touchad av Gärdner. Tern. Jönsson avancerar mot Ljung. Han har haft ett litet psykologiskt övertag. Får hjälp av Tern och Wahlstedt. Meima Lango. 5 minuter kvar, knappt av första halvlek. Helsingborg jobbar sig fram till ett bra skottläge för Mattias Lindström. Så chippar bollen tillbaka till Santos. Och den räddas undan av hemmaförsvarare, men det är vinkat för en offside i det läget. Ja, det var ruskigt nära. Bra gjort av Lindström som skottfintar.